Här kan du se på min blogg. Är det inte kul, ta dig en grogg. Men inte bara tal, men inte ens böja min kärlek och tal. Men inte smaka skit, jag känner mig stilla. Nu skjuts jag sig och gick jag till sin fröja igen. För jag vill åka hem. Glöm inte att lämna en kommentar och tumma upp den här videon. Om du inte redan gör det, prenumerera på Jim och bli en